traktor rik på skog och sjö och slingrande åsar i Viskans dalgång ligger Västgötarnas största stad, Borås. Sjua bland svenska städer i detta nu, med 45 000 invånare, febrilt arbetande textilfabriker som väver 4/5 av allt det i Sverige brukade bomullstyget och sitt fotbollslag väl värt att hålla en etta på i alla tippande svenska hem. Och till denna Knaledoniens huvudstad löper vägar från alla vädersträck. 5 järnvägar bindas där tillsammans. Borås står och faller med sin textilindustri, påstås det. Och man är böjd att tro det när man ser den lunda fabrikskorstenar som växer över staden. Men någon vanlig grå industristad är det inte. Stadsbilden ger ett intryck ungefär som när man kommer i ett hem där gammalt och nytt kärleksfullt ställt sida vid sida. Låga småstadshus står i skuggan av moderna, högvuxna grannar. Och på gatorna rör det sig. Mitt på dagen kan man möta folk som när deras skift kommer ska stå vid de 1001 väv- och spinnmaskinerna. Det enda som regelbundet rör sig en smula trögt, det är Viskan, som inte gör sig någon brådska när den i bukter och vindlingar flyter genom stan. Dykande fram i gatubilden, en här och en där. Viskan är en idyll. Och en annan idyll är stadsparken, prydlig och välhållen. Och en uppskattad tillflyktsort, inte minst för barnen, för där finns det gungor och naturliga lekplatser i stor och härlig utsträckning. Tekniska skolan stannar vi ett ögonblick inför. Framför den står bysten av Sven Eriksson, textilnäringens föregångsman i Knallebygden. Från Tekniska skolan har vi god utsikt över Krokhalstorget, det enda torg inom Borås som är upplåtet för torghandel. Men så är den handeln desto livligare, för här är stans hela husmoderskår och hela Sjuhäradsbygden representerad, på båda sidor om stånd som prunkar av blommor och trädgårdsprodukter. Vårt kameröga fastnar för Karolikyrkans gamla mäktiga torn. Men så blandar vi oss åter i Boråstrafiken, där vi under sommargröna boulevarder känner oss smått storstadsaktiga, beundrande de flotta handviftningarna av den bussdirigerande polismannen. Spårvagnar finns det inte, och det beror på att när stans fäder tyckte stan började bli så stor att den hade behov av inre kommunikationsmedel, hade spårvagnar redan blivit, ska vi säga, gammalmodiga. Men bussarna har börjat dyka upp. Och nu finns det nära 20 busslinjer inom stan med central på det här torget, det gamla Slöjdatorget, eller Södra torget, som det står på stadsplanekartorna. I närheten möts också alla busslinjer från den omgivande Sjuhäradsbygden. Så det är tämligen gott bilbestånd i stan. Och utanför Park Hotel kanske det rör sig mer än annorstädes. Vid Borås andra stora torg ligger rådhuset, det 50 Borås 300-åriga historia. Byggt omkring 1909 och en av stadens mest påkostade byggnader, arkitekter Tengbom och Torulf. Hoppar vi sen över till stadsrådet Engbergs förvaltningsområde kan det genast konstateras att det är mycket folk i skolåldern i Borås. Både läroverk och folkskola har måste utvidgas. Och det kan väl också tydas som framåtanda i dessa befolkningsdiskussionens dag. Dessutom kan stan skryta med ett nytt folkskolepalats av anno 31. Funkisbyggnaden här av 35 inrymmer Textiltekniska institutet som intar en rangplats i rikets skolväsen. Institutet tar hand om den blivande textilingenjören och arbetsledaren som här har en hel liten fabrik i miniatyr där de teoretiska kunskaperna på ett handgripligt sätt kan omsättas i praktiken. Institutet har vidare till uppgift att tjäna som textilforskningsanstalt, så man torde utan överdrift kunna påstå att detsamma utgör ett bra bevis för Borås industriella framåtanda och förutseende. En glimt av nya länslasarettet. Och inte långt därifrån står vi framför barnsjukhuset Solhem, omsusat av björk och bärskog och öppet för sol och vindar. Det var just tid för barnadoktorn att gå ronden när vi kom, och en liten tös som i vevan passade på att fylla år fick en liten present. Vården på sjukhuset måtte vara bra. Var såg man förresten sötare och blondare flickebarn? Och det kan intygas att fotografen inte har lånat dem från någon sommarkoloni.
Något som Borås kan vara stolt och lyckligt över är de villaförstäder och egna hemsområden som ligger omkring stans egentliga kärna. Det breder ut sig åt alla håll, klättrar upp för höjdsluttningarna och ser ner på den flitiga staden. Till Borås främsta karaktäristika kan man räkna denna bebyggelse. Där får västgötens händighet och ordningssinne fritt spelrum och där blommar idyllen i sommarkvällarna. Men innanför Borås fabriksmurar ljuder arbetets höga visa. Den tonar i maskiner av alla de slag där rationaliseringen är driven till sin höjdpunkt. Där har vi kardmaskiner och spinnmaskiner och spolmaskiner och vävstolar. Och bygderna har sin hemindustri. Konfektionsfirmorna i Borås lämnar varje vecka ut tillskurna ämnen till byxor, rockar och så vidare och får färdiga saker tillbaka. Konfektionsindustrin, ja, det är också en sak att notera i Borås. Tillskärningsmaskinerna skär liksom bandsågar ut mönster ur mångdubbla tygpackar. Och i de stora syverkstäderna produceras en mass av flitiga händer. Passformt och pressfint och prisbilligt. Ja, det är ju massan som gör det. Förmodligen är det inte så få av dem som nu lever och verkar i Borås som är ättlingar av Västgötabygdens ryktbare knalle. En gång i världen träffades han lite varstans i den svenska bygden med kontor på fickan och lager i säcken. Knallens affärsbegåvning och munvighet är legendariska. Elakt folk som vill lägga lite dissonans i Älvsborgslåten citerar ordstevet att sätter man en smålänning på en naken klippa i havet så livnar han sig i alla fall. Släpper man sen dit en knalle så lurar han av smålänningen det lilla han har. Hur som helst, knallen är död. Men hans säck har axlats i ny modell av dagens efterkravsfirmor som årligen efter praktfulla varukataloger expedierar tiotusentals av efterkrav. Postkontoret i Borås känner till den saken. Borås kommunala inrättningar, vi ser en skymt av det gamla vattentornet. Nu ersatt av det ultramoderna vattenverket vid Sjöbo. Mitt i en härlig vildmark, halvannan mil söder om Borås, ligger Häggårda, en av stadens fyra elektriska kraftstationer. För några år sedan gjordes stationen helautomatisk och inrättades för helt obevakad drift. Där står de mäktiga generatorerna och gör sitt dagsverk i splendid isolation. Fjärrmanövrerade som det är från centralen i Borås. Stan slukar enorma mängder energi. Både industrin och husmödrarna ska ha sin rundliga lott. Nyligen har vid Gässlösa strax utanför stan fullbordats ett reningsverk i teknisk toppklass förstås. Det förhindrar att föroreningar från avloppsnätet rinner ut i Viska vattnet. För bättre bostadsförhållanden har Borås stad gjort en kraftig insats genom att stödja uppförandet av hus för barnrika familjer. Och egna hemsverksamheten ligger stans fäder om hjärtat. På ett särskilt område utstyckat till ett 50-tal tomter har uppförts stugor om tre rum och kök, med stan som verksamt hjälpande. Det nya hemmet uppförs ofta av ägaren själv, eller ägarna själva ska vi kanske säga. Man slår sig ihop och hjälper varandra. Numera är det kanske inte heller så svårt att bygga. Stugorna kommer ju faktiskt färdiga i lådor till byggnadsplatsen. När fabriksarbetet är slut för dagen eller veckan uppstår frågan hur man ska tillbringa fritiden. Det finns emellertid möjligheter. Egna hemsägaren viker gärna både kropp och själ i det egna hemmet med den egna täppan.
Villor som man har anledning att blekna vaven inför, med välkrattade grusgångar och blomsterrabatter ända uppåt väggarna. Ja, så har man idrotten. Och även om man inte är aktiv utövare så kan man ju dagalägga sitt idrottsintresse på läktaren när Elfsborgs berömda elva, svenska mästare 1936, plattar till något söndagslag på hemmaplanen. Större aktiv livaktighet kan däremot konstateras vid ett besök i Borås simstadion i Ramnasjön, bara 5 minuter från Stora torget. Söndagsflanören i Borås har för övrigt möjlighet att njuta av ett glas musik vid någon av stans många parkserveringar. Eller att ströva kring i Ramnaparken, där förutom simmarna även en koloni svanor håller hus i Ramnasjön. Och så har ju Borås där ett eget litet Skansen, visserligen i miniatyr, men en förtjusande miniatyr, med gamla ärevördiga byggnader från Sjuhäradsbygden. Och på somrarna far de lyckliga boråsarna med badtåg till Varberg och Västerhavet. Ett par timmar tar det dit. Men även på närmare håll har man badmöjligheter. Vid sjömarken till exempel, där det varma sommardagar kan vara nog så trångt om saligheten. Mest är det ungt folk på stränderna. Det är folk som i framtiden ska se till att Borås håller sina starka positioner i Svea rikes stadsserie, inte bara svenska serien. Men det går nog fint, skulle vi tro. Till och med det allra yngsta Borås visar ju ett påfallande intresse för det som rör sig i tiden.